bygget vid Barken, så kan Smedjebackens valsverk med full rätt kallas, där det ligger vid sjön norra Barkens innersta ände, i hjärtat av Bergslagen. Den omgivande bygden är Norrbergs socken, där bergsbruket särskilt i trakten omkring Västra Sillberget hade hemortsrätt redan under medeltiden, och där bergsmännens hyttor och brukspatronernas hamrar sedan århundraden angivet arbetslivets melodi. Medjebacken, den gamla kyrkbyn och tätorten i socknen, sedan 1918 Köping med egen kommunalförvaltning, var från år 1795 den övre ändpunkten av Strömsholms kanal och kom därigenom att tidigt få en central ställning i bygdens liv. Ändpunkten var väl ägnad för industriella anläggningar. Här anlades Smedjebackens valsverk år 1856, för drygt 100 år sedan, i begynnelsen som ett legovalsverk för några kringliggande järnbruk, sedermera utbyggt till ett modernt järnverk. De bilder som vi hittills sett är tagna från utsiktstornet på Uberget norr om Smedjebacken och låter oss ana något av bygdens säregna skönhet. Men även från det vackra kyrktornet, uppfört i slutet av 1600-talet i samband med den då företagna utbyggnaden av den ursprungliga 1300-talskyrkan, erbjuder sig vackra vyer över delar av Köpingens nya bebyggelse, över den gamla kyrkogatan, en gång i tiden Smedjebackens huvudstråk, över det av valsverket drivna sågverket med dess virkesupplag och över den äldre bebyggelsen nere vid bylandet, ner mot sjön Barkens strand. På andra sidan Kolbäcksån, som delar Smedjebackens köping i två hälfter, ligger den gamla bruksbebyggelsen Västansjö. Här möter man något av det äldre Smedjebacken och får en erinran om den tid och drivandet av ett jordbruk i många fall var en integrerande del av bruksrörelsen som ett led i den naturaavlöning som var vanlig vid det gamla bruken. Västansjö var en gång under 1800-talet ett av karakteristiska bruksgatornas samhälle, där åtskilliga gårdar hade sina av var man kända namn, som till exempel Kråkslottet. Sedan den gamla bruksgatan fram märker man att det har kommit en ny tid. Genom valsverkets försorg har en betydande sanering skett av de äldre bostäderna, som moderniserats i flera avseenden. De äldre trista gårdsplanerna har ersatts med små grönskande oaser med vänliga blommor, och för barnens trivsel har skapats en och annan lekpark. Banar sig Kolbäcksån väg genom vår bygd, och i den gamla kvarnen vid skiet har nog en eller annan mjölnar i svunna dagar lyssnat till näckens trollska musik. Sedan är
det mödan värt att ta en titt på den moderna Smedjebacken. Förbi Grenanderska gården där den sista häradshövdingen residerade innan domsagan flyttades till Ludvika. Går vi det nya pampiga affärsstråket Vasagatan upp till Vasatorget med Smedjebackens kommunalhus. Höjden ovanför Allégatan skymtar vid den nybyggda, modernt utrustade sjukstugan. Innan vi lämnar detta Smedjebackens centrum tittar vi inom på kommunalkontoret och går sedan förbi vårt nya fina hotell som inom sitt byggnadskomplex rymmer den gamla anrika gästgivargården. Sedan följer vi den trivsamma kyrkogatan och passerar den gamla hamnen där det en gång i tiden var liv och rörelse och varifrån Smedjebacksbanan utgick för att förlänga kanalen upp till Ludvika Kronobruk och sjösystemets fortsättning upp emot Grangärde. En lugn och stilla idyll med många minnen från framfarna dagar är Prostparken innanför den nuvarande kyrkoherdebostaden som tidigare var det i valsverkets historia verksamt ingripande brukspatronerna Axel och Harald Nordlanders ståndsmässiga residens. Norrberke kyrka, vackert belägen vid Barkens strand, har under 600 år sett släkten komma och gå. Hon har öppnat sina portar för de unga och på den pietetsfullt vårdade kyrkogården har flydda släktled funnit sin sista vilostad. Vara tacksamma för att vår kyrka ännu får vara ett centrum i den bygd där våra barn en gång får bo och våra fäder sova under kyrkohällen. Den del av Smedjebacken som ligger ovanför kyrkan längs kyrkogatan som fortsätter i landsvägen mot Borlänge har åtskilligt av den gamla tiden dröjt sig kvar. Där finns bostads- och affärshus av äldre standard, till och med små bondgårdar med stall och en och annan häst. Tiden trängs även i detta område allt mer undan av det nya, i det att en omfattande egna hemsbebyggelse växt fram. På slutet
sluttningen uppemot Uberget ligger Köpingens år 1957 invigda, trivsamma och förnämligt inredda ålderdomshem Solhöjden. Det finns väl få tillfällen i livet som är så präglade av glädje och fest som skolavslutningar, vare sig det nu gäller examen vid samrealskolan med väntande föräldrar och andra gratulanter på skolgården och med belåtna lärare och examensvittnen i fönstren, eller det gäller småttingarna i Bergaskolan och andra skollokaler som tycker det är roligt att svara på frågor och sjunga sina sånger och visa allt fint man ritat och sytt och slöjdat under terminen. Marschera till kyrkan och där inne sjunga den blomstertid nu kommer med lust och fägring stor. Ja, då känner man att sommaren är inne. Tänker tillbaka på det år då man samlats i våra bygder för att fira svenska flaggans dag, märker man lätt att det funnits tillfällen då det firandet föreföll självklarare än under andra tider. Kanske var det så under världskrisernas år. Det är väl helt naturligt om vår blick söker sig tillbaka och fångar skiftande bilder av vårt folks historia. Det finns något gemensamt i allt detta skiftande. Det är troheten i den syn man gjort till sin och viljan att genomföra det man känner som sin plikt. Och det är i sin ordning att vi stannar i tacksamhet mot gångna släkten för vad det uträttat och skänkt oss av en bärande grund att bygga vidare på. Vårt har landet blivit genom fädernas gärning. Våra barn ska det en gång bli genom vårt arbete. Och hur det blir, det beror på hur vi gestaltar det. Det angelägnaste är att det skapas balans mellan livets yttre och inre värden, så att alla de obestridliga värden som den moderna tekniken skänker oss kan ställas i den goda viljans och det ömsesidiga tjänandets tecken.
Smedjebacken ligger i Dalarna, visserligen inte i den del av landskapet som mest omhuldats av dalaromantiken, utan i landskapets bergslagsdel, det område som gjort och ännu gör den största insatsen ekonomiskt och socialt avseende i landskapets liv. Men något av landskapets gamla traditioner och folkliga sed har blommat upp på nytt i midsommarens bergslagsspel med Dalarnas midsommarflicka, med spelmän, majstångsresning och folklekar på den vackra festplatsen vars mark skänks till samhället av valsverket vid dess 100-årsjubileum år 1956. Så sällan blir det midsommarbröllop i vår vackra kyrka. Festklädda och glada kommer anförvanter och gäster. Och när brudparet lämnar kyrkan möter dem där ute det rika, blommande livet med alla sina uppgifter. Vi ägnar vår uppmärksamhet åt valsverket och söker få en överblick av den produktion som detta verk svarar för och vars enkla, stilrena emblem lyser oss till mötes. Vi går in genom huvudporten i ena hörnet av Västansjö gård, församlingens tidigare prostgård.
Då ser vi först en gammal förnämlig byggnad från 1800-talets mitt, den Hagstedtska arbetsinrättningen, uppförd i anslutning till en betydande donation av handlaren Johan Hagstedt år 1832. Martängverket, varmvalsverken och manufakturavdelningen utgör de tre huvudsakliga arbetscentra inom verket. Skrotgården är av betydande omfattning när martängverket är baserat på köpskrot som väsentlig råvara. Det nuvarande kontoret, det tredje ordningen, togs i bruk år 1955. I dess praktiskt och trivsamt inredda lokaler träffar vi företagets disponent, dess kamrer och andra tjänstemän med skilda arbetsuppgifter, som numera alla behövs vid ett modernt järnverk, där det krävs ett smidigt samarbete mellan alla de anställda för att resultatet ska bli förstklassigt och arbetsglädjen bofast. Kontoret i komplexets bottenvåning är inte den minst viktiga avdelningen. Kan inte heller vara utan ett väl inrett laboratorium där man kan göra hållfasthetsprov, företaga kemiska analyser och mikroskopiska undersökningar. I stålverket, dit vi nu närmast beger oss, insättes råmaterialet i de oljeeldade martängugnarna med tillhjälp av chargeringsmaskiner, och efter i genomsnitt 7 timmar är tiden inne för provning och kontroll att den önskade kvaliteten har uppnåtts. Numera nöjer man sig inte med en skicklig smältares granskande blick utan bestämmer kvaliteten med känsliga instrument och kemisk analys. Klart för tappning tas hål och det smälta stålet rinner ned i skänken under ett praktfullt gnistregn. Skänken tappas sedan stålet i kokillerna med en så kallad stigtappning, varvid stålet från en central kanal fördelas till de kringstående kokillerna och stiger upp i dessa och stelnar till göt. Thank you.
valsverket föras till rödvarma göten till verkets första valspar, och sedan kan allt efter behov valsningen fortsättas i medium eller finverket, där den tidigare manuella behandlingen som fordrade stor personlig skicklighet och påpasslighet allt mer kommit att ersättas med så kallade omförare mellan valsparen. Kanske det grova göten utvalsats till en smidig tråd som med stor hastighet och osviklig precision rullas upp på härven. Smedjebackens valsverk har dock inte inskränkt sin tillverkning till valsat järn i olika dimensioner och för skilda behov. Ett stålgjuteri hör också till anläggningen. I modellverkstaden tillverkas för gjutningen erforderliga trämodeller. Moderniserade gjuteriet, varefter godset efterbehandlas i renseriet, ett arbetsmoment som kräver förutseende och omtanke, inte minst ur hygienisk synpunkt. Trådrageri och kallvalsverk intar också sin givna plats i verkets arbetsschema. Under senare år har detta utökats med ett flertal andra manufakturavdelningar för framställningar särskilt för vår tids livliga byggnadsverksamhet betydelsefulla produkter. Thank you.
armeringsjärn av olika typer, vilka färdigställas redan genom valsning i finverket, samt punktsvetsade armeringsnät, utgör en betydande del av tillverkningen. Likaså containers och lastpallar i stål, viktiga produkter i den moderna transportens tjänst. Balken, en lätt fackverksbalk av amerikansk typ som av verket anpassats för svenska förhållanden, har allt mer kommit att ingå som nödvändig beståndsdel i allt fler byggen. För de avdelningar som inte av tekniska skäl måste ha skiftgång slår frihetens timma när klockan lurar 4:30. Då drar man sig upp emot sanitetsavdelningen i Västansjögårds bottenvåning, utanför vilken fackföreningspamparna går och funderar på sina problem, och snart är man duschad och omklädd och kan med lätta steg vandra hem till gumman och barna. Arbetsdagen till ända, men den är inte hela livet. Den moderna industrialismen och tätorten har skapat ett omfattande fritidsproblem till vars lösning valsverket velat bidraga, bland annat genom att inreda de både övre våningarna i den gamla prostgården, som genom byte med Norrlanderska herrgården kommit i verkets ägo, till en trivsam fritidsgård. Den togs i bruk år 1947 och inrymmer samlingssalar, studierum, hobbylokaler och barservering. Och otaliga är de samlingar av vitt skiftande slag som under årens lopp gått av stapeln i Västansjögård, och varom dessa bilder vill ge en föreställning.
Allt oftare har numera resor kommit att bli ett omtyckt inslag i semestern, vare sig det nu gäller sällskapsresor i buss, ofta nog i valsverkets eller någon föreningsregi, eller det är frågan om individuella resor med järnväg eller andra färdmedel. För vår byggd semesterliv är dock båtfärderna på barken och friluftslivet på dess stränder och öar med sommarstugor i mängd. Två präktiga båthamnar finns i Smedjebacken, en på vardera sidan om valsverkets disponentbostad, och därifrån styr de många motorbåtarna vitt skiftande typ och storlek sin färd ut över sjöns glittrande vågor. Passerar badplatsen vid Prästa, så kallad eftersom den medeltida kaplanen kom roende dit från den dåvarande moderförsamlingen Söderberke, då han skulle förrätta tjänsten i kapellet i Norrberke. Fångar en skymt av tennisbanan vid Herosvallen. Idrotten har en betydelsefull plats i vårt samhälle, och vi styr vidare ut efter Torbolandet med sina många idylliska sommarstugor, och där man från landsvägen ovan hemmet har en grann utsikt över barken. Thank you.
Ofta är Gladtjärn ett efterlängtat utflyktsmål. Vid denna vackra vik av sjön har genom valsverkets försorg anlagts en trivsam fritidsgård. Och här brukar ung och gammal samlas till sommarfest på valsverkets dag en vacker augustisöndag. Många enskilda och sammanslutningar utnyttjar också den välplanerade gården i dess utomordentligt vackra inramning om sommaren sköna när marken hon gläds. Aftonen kommer och det blir tid för hemfärd. En efter en styr båtarna hemåt när skymningsljuset breder sitt dis över fjärdar och sund. Kanske styr man in under land och skymtar den vackra vägen längs barken om vilken det har skaldats i Sörverkefrostens visa. En gång blir det sagt att av dödliga stam som resa på vägen längs barken blott få göra rätt för att färdas den fram, så paradisskön är där marken. Under brinnande skyar ligger vårt samhälle med sin karaktäristiska silhuett. Vår hembygd i Dalarnas välsignade land som väntar på vår enkla och trofasta gärning i människornas och livets tjänst.